Höjdarkaffe. Höjdarkaffe. Mm, så här högt upp har vi aldrig druckit kaffe förut faktiskt. Det har ju ett visst samband med att vi aldrig har varit så här högt upp förut. Så vi räknar inte flygplansitt. Jag vet inte, 25 kronor för det här kaffet är inte så farligt ändå. Tanke på att man är på en skidort. Så här borta så står det någon hemgjord sprit 42% i. Från den här stunden kan det bara gå ut för. Ja. Man kan faktiskt åka upp till 3000 meters höjd också om man betalar lite mer. Men det blir inte det då. Det här blåklädda gänget här, någon form av idrottsmän, de hängde nere vid isrinken förut också.